Tja godingar, fangirl här igen med Robinson Recap, yay! Det blev sammanslagning och alla blev så sjukt glada att träffa andra. Alltså ni har inte varit där jättelänge liksom, chilla. Kalle och Denise började tjafsa om vem av dem som var sämst typ. Vad har hon gjort? Lissa blev svinsur när hon fick reda på att Denise typ backstabben hela tiden. Och det är ju så himla störigt, jag vet. Vill du spela med en sån människa? Alltså kan alla sluta säga det är ett spel hela tiden? Det här är ett spel. Det är ett spel. Ett rent fult spel. Det är ett spel. Det är ett spel. Alltså jag vill fatta liksom, move on. Jag uppfann det här spelet tror jag. Gud, alla har asvita tänder, värsta blekta. Sånt drama när de skulle bli par och ingen valde Denise. Alltså stackars henne, haja. Det var ju på fitthåret att man åkte ut. Alltså vad sa hon? Det var ju på fitthåret. Vera blev råsur på Filip för att han var dålig i Robinson tävling. Och alltså inte för att taskig, men han var inte direkt bra. Ja, tro mig. Vi försöker. Alla pratar väder. Kom igen, skärp er. Är ni typ föräldrar eller? Det var så sjukt för det var så lugnt fram tills det typ blev storm direkt. Oh my god, Kalle är typ värsta mean girl som bara styr allt. Va? Är Olim också på att jag ska åka? Ja. Det måste man inte mäta. Nej. Alltså de rostade ut söt Oskar så himla taskigt. Buh. Ja, men det var allt. Tjärna.